What is he doing? What is he doing? I'm smelling espresso. For the first time in how long? A couple of weeks, maybe? Yeah, I would say a month. A month? For this type of coffee, yes. Wow. So. Mwah. Cheers, baby. Cheers. Oh, the aroma. Mm. Oh, gud vad gott. This is so good. Det händer ju bara inte. Fan. Det är du bara kaffe. Förlåt. Nej, mig gör ingenting. Jag tycker mest på att din kopp. Kan jag hämta papper till dig eller? Nej, jag kan gå in på toaletten så tar vi en.